Haha, Molly. Katten försöker fånga din... Nej, vad ja, kul! Kan de fan kämpa? Fan, jag katten är jävlig nu. Så är det, that's not on me. Fy fan, han har inte attackerat någonting. Vilken jävla tomte. Fan vad jag jagar nu. Eller hon menar. Fan vad jag kör nu. Jag har träningsverk i arm. Eller, vad heter det? Mjölksyra. Hon däckade nu mitt framför. Åh, vad jul. Allt för att hjälpa till, det vet du vad. Jag är kattvän. Nu måste jag bara ha spällen bara. Alltså, eller hur? Nej, jag är en katthatare. Har du en katt? Jag har kattmat. Har du en katt? Nej, jag är katthatare. Nej, det kan man väl inte vara. Jo. Ah, rip. Fy fan, den här låten är bästa låten.